Idag är temat enheten i Kristus. Medverkande Inger Wetter och Torsten Lager. Evangelietexten är från Johannes evangelium kapitel 17 vers 18-23. Liksom du har sänt mig till världen har jag sänt dem till världen. Och för deras skull helgar jag mig till ett offer för att också de ska helgas genom sanningen. Men inte bara för dem ber jag, utan också för alla som genom deras ord tror på mig. Jag ber att de alla ska bli ett och att liksom du, Fader, är i mig och jag i dig, också de ska vara i oss. Då ska världen tro på att du har sänt mig. Den härlighet som du har gett mig har jag gett dem för att de ska bli ett. Och för att liksom vi är ett, jag i dem och du i mig, de ska fullkomnas och bli ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig och älskat dem så som du har älskat mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är enheten i Kristus som är temat i denna andakt. Där Jesus säger i sin förbön för oss att vi ska bli ett. Då ska världen tro och förstå. Det finns krafter som vill synkretism, alltså en sammanblandning av olika religioner. Men Jesus säger att så inte är fallet. Han säger, jag är vägen, sanningen och livet. Det han säger är att han inte är en av vägarna, utan vägen. Inte en av sanningarna, utan sanningen. Inte en del av livet, utan han är själva livet. Jesus är kyrkans huvud. Och den enhet som Jesus talar om kan inte organiseras fram. Eftersom kyrkan är en organism och inte en organisation. Paulus skriver i Efesierbrevet 2 från vers 21. Genom Jesus hålls hela församlingen ihop och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Genom honom fogas också ni samman till en andlig boning åt Gud. Kärleken till Gud och människorna, det är det som Guds församling strävar efter. Men vi vet att det misslyckas gång på gång. Kyrkohistorien lär oss det. Den kristna kallelsen är att tillhöra Jesus. Jesus ber inte i sin överste prästliga förbön att vi ska bli medlemmar i samma organisation, utan att vi ska vara lemmar i samma organism. Gud har märkt oss inför evigheten genom dopets bad till en ny födelse i Kristus Jesus. Den som tror och blir döpt, han ska bli räddad. Evigheten är nedlagd i oss. Gud bor i vårt inre. Ett evighetsmärke som aldrig går bort. Enheten i Kristus förenar Guds församling i ett kyrie. Herre, fräls oss. Herre, rädda oss. Jesus kommer snart tillbaka. Mycket snart. För att hämta hem sin brud till bröllopsmåltid och fest. Visst vill du vara med på festen. Du är bjuden. Bröllopssalen står dukad och väntar på oss. Dörrarna är fortfarande öppna. Men en dag kommer det att låta precis som i Stockholms tunnelbana. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Amen. Låt oss be. Barmhärtige Fader,
Du som ser vår mänskliga svaghet, ingjut i oss enhetens ande och samla ditt folk till ett, så att världen kan tro. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre som lever och verkar med dig och den heliga anden, från evighet till evighet. Amen. Vi tackar dig att tron har funnit uttryck och skydd bland dessa väggar i ditt hus. Gud, låt vår kyrka bli en plats för förbön, en plats för glädje mitt i världens brus. Denna plats för bön och lovsång, gemenskap och försoning vid ditt bord. Och ödmjukt ber vi att du här ska lära oss hur vårt liv kan formas av ditt ord. Befria oss från vanor och schabloner och låt din ande leda hand och fot. Låt kyrkan ge impulser till missionen. Lär oss ge ut och lär oss ta emot. Tala tydligt i vår handling. Gör kyrkan större än vad byggaren tänkt. Och låt vårt vittnesbörd få bli ett tecken att du är nära och att du oss sänt. Att du är nära och att du oss ser.